Översvämmade gator och hus när Gävle drabbats av det värsta regn och vädret på 20 år. Och här demonstrerar kvinnor på gatorna i Kabul. Och Britney Spears delade klipp ifrån Borås djurpark till 33 miljoner följare. Djurparken hoppas att det får folk att engagera sig för världens elefanter. Ja, men välkomna till Bara Nyheter. Det och mer därtill ska vi snacka om. Vi börjar i Gävle. Det värsta skyfallet på 20 år har nämligen drabbat Gävletrakten. 2 månaders regn har öst ner på bara ett dygn, vilket lett till översvämningar på både gator och i byggnader. Gävleborna varnades för att gå ut i natt och skolstarten som skulle varit idag sköts upp till imorgon, då skolgårdar också svämmat över. Här ser vi också bilder på Paula Möller och Erik Lysens källare som är helt förstörd. Det blir lite av en chock ändå, för man är inte van att se sitt hus i det skicket. Det känns inte som att man är hemma. Det lär ju riva ut allt, för det är liksom 105 kvadrat källare med liksom över en meter vatten har det varit. Liksom. Så det är alltid förstört. Så det är att byta ut allt, riva ut allt, göra om allt. Det är väl det som är framöver, antar jag. Ja, totalt så har 161,6 mm fallit vid automatstationen i Gävle och tidigare rekordet från 2017 låg på 128,8 mm. Gunilla Svensson, professor i meteorologi, säger till Expressen att sådana här skyfall ligger helt i linje med vad som händer i ett varmare klimat. Nederbörden blir intensivare och det sker oftare som i år då det i sommar regnat kraftigt också på flera platser i södra delarna av Sverige. Och så vidare till Afghanistan. Få kvinnor har ju synts på gatorna i Kabul sedan talibanerna tog över. Men igår så tog sig en grupp kvinnor ut för att demonstrera för sina rättigheter. NBC News chefskorrespondent Richard Engel uppger att kvinnorna skanderar jobb, utbildning och politisk delaktighet är varje kvinnas rättighet. I ett klipp så syns det också hur kvinnorna är omgivna av beväpnade talibaner. Under en presskonferens igår så lovade talibanerna att kvinnor skulle få arbeta och studera och delta i det politiska livet under sharia-lagarna. Men det är ändå oklart vad det här betyder i praktiken. Samtidigt så lever skräcken kvar och många fruktar för sina liv. Vidare till coronaviruset och Värmland som har gått från låg spridning av smitta till en högre nivå efter en tantrafestival som ägde rum i slutet av juli på Ängsbacka kursgård i Molkom. Igår var antalet deltagare som blivit smittade uppe i 107 stycken. Ytterligare 2 personer har smittats i andra hand. Att festivalen arrangerades mitt under rådande pandemi har fått mycket kritik både från lokalbefolkningen och från kommunpolitiker. Festivalen beskrivs som en komplex miljö och smittosynpunkt och i inbjudan så står också att användning av sexuell energi är en stor del av våra tantriska övningar. Under en presskonferens igår så medgav ledningen att man fortsatt med olika aktiviteter trots att ledningen känt till att en person testat positivt för corona. Vi tar oss vidare till Haiti där antalet dödsfall efter helgens jordbävning nu stiger till närmare 2000. Runt 10 000 personer har skadats och 60 000 byggnader förstörts. Samtidigt som tusentals mist sina hem och sover utomhus så har orkanen Grace nu svept över landet med kraftiga vindar och regn. Vilket också försvårar sökandet efter överlevande och hjälpinsatser till de som drabbats och som varken har mat eller vatten. Sverige nu. Under sommaren så har BRIS mottagit fler samtal från barn än någonsin. Något som generalsekreteraren för BRIS, Magnus Jägerskog, tror har en stark koppling till pandemin. Det säger han till TT. Totalt så har BRIS haft nära kurativa 7500 kontakter med barn i sommar. Det är en ökning med 30% jämfört med förra året. De vanligaste samtalsämnena har varit ångest, följt av familjen och nedstämdhet. Samtal från barn om självmord ökade också och det är med hela 52% jämfört med föregående sommar. Ja, tunga nyheter idag, så därför tar vi avrunda med något gladare. Elefanten Cindy som bor på Borås djurpark har blivit viral igen efter att popstjärnan Britney Spears har delat klippet på sin Instagram med 33 miljoner följare. Det gulliga klippet publicerades redan 2017 och fick då stor spridning också när Cindy 2 månader gammal jagar pärlhöns. Idag är hon 4 år gammal och har också fått en lilla syster. Therese Hord som är zoologisk chef på djurparken säger att det är jättekul att klippet för spridning, men också viktigt att prata om sammanhanget till varför det finns afrikanska elefanter i Borås djurpark så att folk engagerar sig i elefantens överlevnad i det vilda då populationen minskat med hela 96% på 100 år. Med de söta bilderna så tackar jag så jättemycket för ikväll. Bara Nyheter tillbaka imorgon igen som vanligt. Kolla då också.